Ja, vi är i semifinal. 7-4 blev det i den tredje matchen mot Edsbyn. Det är gott om hjältar som pressen tar här ute. Jakob Sälleby i målet, Petter Björling. Och här har vi en till, Henrik Larsson. Du gör det väldigt viktiga 6-4-målet. Det måste kännas skönt. Ja, det var fantastiskt skönt. Man är ju inte precis van att vara med i målprotokollet. Så det är otroligt skönt att få vara med i en sån här match och få göra ett mål. Och du fick en riktig fullträff. Ja, det var en liten hälare skulle jag vilja säga nere i hörnet. Utan assist så spiken också. Ja, det vet jag inte. Danny kom ju jättefint in på, från kanten och spelar in mig så att riktigt bra. Man assisterar varandra, gjorde ni hela matchen tycker jag på ett föredömligt sätt. Ja, vi får ju försöka spela mycket boll nu när vi möter ett Edsbyn som är så pass skridskostarkt och går upp och pressar oss så mycket. Och det har varit tuffa matcher nu men vi har klarat av det. Men Edsbyn är ett riktigt, riktigt bra lag. Ja, det måste jag säga. Framförallt när vi spelar borta i byn då, så var de ju grymt starka. Men vi reder ut det till slut också. Att leda med 2-0 och liksom nästan ha pressen på sig att man ska avgöra på hemmaplan. Hur tacklar ni det i förväg? Det handlar väl mycket om att försöka tänka bort att det inte gäller att man går vidare om man vinner, utan man försöker fokusera på nuet och jobba liksom minut för minut i en sån här match. Och så fick ni värdefulla mål i viktiga skeden av matchen, precis som tidigare i den här kvartsfinalserien. Ja, det har ju lite speglat faktiskt hela den här serien som du säger. Och det är ju oerhört viktigt i de situationerna att vi får gå iväg med ett mål, och väldigt psykologiskt jobbigt för motståndarna. Och sen var det några diskutabla situationer igen. Ni fick en straff emot er i slutminuten av första halvlek. Berätta lite om den situationen. Ja, nu, de fick väl två straffar. Jag kommer inte ihåg riktigt om det var Malmqvist som fick den i huvudet. Och det är ju bara rent olyckligt att det händer en sån grej. Och, ja, jag vet inte vad man ska säga om en sån situation egentligen. Det var en straff i andra halvlek också, men den knep Jakob. Ja, det gör han bra. Ja, han har varit fantastiskt bra nu det sista. Nu blir det en ganska lång vila till semifinalen som vi förmodar blir mot Sandviken. Och ni kan inte träna inomhus. Hur tacklar man det? Jag tror det är väldigt nyttigt det här nu, för vi har fystränare och det som kan lägga upp program som gör att vi kommer vara fräscha nu inför sista semifinalserien och jobba mycket på det. Att vi kommer tillbaka och blir väldigt fräscha i benen. Men ta njut nu ordentligt av den här vinsten. Ja, det ska vi göra. Tack för idag. Tack.